Det var derbydags på Gamla Ullevi. IFK Göteborg mot Gais. 17 947 kom för att se den här matchen och de fick se en magisk tillställning på Gamla Ullevi. Och det var gästerna Gais som skapade den första möjligheten. Vandersson med en frispark. Kim Christensen, han är långt ute. Och hade det blivit en retur på det så hade Gais haft öppet mål. Ytterst nära att Vandersson trycker in ännu ett mål för sitt Gais. En väldigt fin slagen frispark av brassen. Andra möjligheten i matchen kom bara 2 minuter senare. Och då var det IFK Göteborg som hade möjlighet. Hjalmar Jonsson lyfte in bollen. Hannes Stiller med en nickskarp som touchar stolpen. Och sen är det ett skott som hamnar högt, högt upp på läktaren av en Göteborgsspelare med en bra möjlighet där av Hannes Stiller. Och det var de fasta situationerna inledningen av matchen som var de som gjorde att det skapades målchanser. Det var intensivt och det var härligt närkampsspel hela vägen övrigt. Och Göteborg börjar nu trumma igång 29:e minuten. Stefan Silakovic vandrar in och tar ett skott. Det är ett bra avslut. Och sen är det ganska rörigt där ett tag. Det är Jakob Johansson som är där och söker slå in bollen. Sen är det Erik Lund som går in ganska tufft mot Dime Jankulovski. Det uppskattar inte Fredrik Lundgren och lite internt tjafs där ett tag. Bra räddning av Jankulovski. Jakob Johansson väldigt besviken över att ha missat den här möjligheten. Bra avslut också av Stefan Silakovic. Målet skulle falla och det skulle falla i den 37:e minuten. Bärkroth lyfter in. Stiller med en skarv. Silakovic dyker upp och trycker in sitt fjärde mål för säsongen. Det där sker alltså i den 37:e minuten. Och IFK Göteborg var ju på jakt efter en trepoängare. Låg ju 4 poäng bakom serieledarna AIK inför den här matchen. Gais, de parkerar på en 11:e plats. Jankulovski chanslös på det här avslutet från Stefan Silakovic som har varit alldeles strålande den här säsongen. Och fått tagit ett stort ansvar nu när det varit så otroligt mycket skador på nyckelspelare i IFK Göteborg. Även sålt en hel del bra spelare också. Stefan Silakovic blir sådär glad. Andra halvleken nu och Gais kvitterar. Och det är Eulfyr Hedinsson som dyker upp i den bortre stolpen. Fredrik Lundgren gör ett strålande arbete på Vandissons frispark som nickar ner den där mot islänningen som gör sitt fjärde mål för säsongen. Och man har varit väldigt starka på fasta situationer den senaste perioden i Gais. Mycket av det ska krediteras till Benny Lennartsson som kom in och hjälpte Alexander Axén. Bra aktion här av Gais. Lundgren, Vandersson och så då målskytten Hedinsson. Det där var i den 55:e minuten. Minuten senare så vandrar Vandersson in, tittar upp och där finns Eriksson, vänder bort sin försvar och kommer till ett avslut. Kim Christensen får sträcka på sig ordentligt. Är snabb och plocka upp returen. Lindström är där och hugger lite grann, men bra avslut av Per Eriksson. En annan giftig målskytt och anfallare i Gais som har vaknat till ordentligt här på hösten. 71:a minuten och Göteborg började nu ta över den här tillställningen. Bra förarbete på kanten. Jakob Johansson med en volleyträff. Det är mycket bra målvaktsspel av Dime Jankulovski. Förarbetet står Stefan Silakovic för på högerkanten. Tittar upp, lyfter den mot Johansson och de flesta. Lovit Randi hade noterat 2-1 i det där läget, men Jankulovski gjorde en kanonmatch på Gamla Ullevi. Men Göteborg började nu sakta men säkert bara mala ner Gais och skapade chans på chans. Här är Thomas Olsson som bränner ett gyllene läge. Det är en touch på en Gaisar och det är Callum Angus som får den där på sig. Och det är tur det, för annars hade nog Göteborg gjort 2-1 i det där läget. Och Jankulovski kan pusta ut igen. 3 minuter senare så är det dags igen. Här är det Hannes Stiller som rycker loss. Jankulovski ute, skär av vinkeln. Och det är åter en bortkastad möjlighet för IFK Göteborg. Fint förarbete här hela vägen. Men bollen kommer lite väl långt ut och vinkeln är väldigt snäv för Hannes Stiller. Men
Det var Göteborg nu som bara fortsatte att måla. Jankulovski, för en gångs skull missar han. Och Selakovic tycker lobba in den där toucha ribban. Ett svårt nummer av Stefan Selakovic, men det är ju helt rätt att försöka avsluta. Och det var väl egentligen enda missen som Dimi Jankulovski gjorde under hela matchen. Och här en gammal bekant, Niklas Alexandersson, byts in i den 87:e minuten. Det är Bärkroth som får kliva av. Och han har tagit tröja nummer 38, och det är åldern som är just nu på Alexandersson. Och han fick uppleva ett segermål på Gamla Ullevi. Gustav Svensson lyfter in den i 94 minuten. Jakob Johansson förlänger. Stefan Silakovic hinner före Lundgren och Dimi Jankulovski. Och då är det bara total glädje hos IFK Göteborg-spelarna och bänken. 94 minuten så avgör IFK Göteborg det här derbyt. En av de bättre matcherna på hela den allsvenska säsongen totalt sett. En mycket underhållande, chansrik, uppoffrande spel från alla möjliga håll. Och det blir ett segermål då av Selakovic som gör sitt femte mål för säsongen. Och nu är IFK Göteborg bara en poäng bakom serieledarna AIK. Och fördelen är ju att de har sista matchen mot AIK på hemmaplan.